drömmer jag låten. Och så vaknar jag upp och så, åh vilken låt, och så går jag fram till förspelen och spelar in. Jag började spela när jag var två år ungefär. Vi hade ett piano hemma och det var bland det första som jag började leka på. Liksom, i samband med att man började lära sig allt annat så började man spela. Och min mamma satt ofta och spelade med mig. Så här. Men första influenserna var ju min pappas dansband Rolf Lennart, som var mina absoluta hjältar. Och det var första gången jag fick följa med dem in i pappas orkesterbuss och kände bara, här vill jag leva alltid. Känns som de hade egna sängar och liksom och turnébuss helt enkelt. Så här att jag fick ett telefonsamtal av en person som ville att jag skulle komma ut och kompa den här personen vid namn Mats, som var 10 år. Och då var det så här att jag var väl den enda i närheten av Mats ålder som höll på med samma sorts musik och överhuvudtaget höll på med instrument och så här. Så att jag åkte ut. Och vi träffades ju på spelningen samma dag som vi spelade. Så att vi hade ju ingen reportage. Jag hade inte träffat Mats. Jag visste inte vem han var heller. Så att då åkte vi ut. Och sen så kom Mats där, jätteliten. Och kom fram och hälsade på mig. Och han såg ut som han var 6 eller 7 eller något sånt. Ja, vad ska vi göra då så här? Ja, vi måste spela lite så kallade covers. Alltså man spelar andra gruppers låtar. Och så frågar Mats mig så här, har du hört Beatles? Och då sa ja, just det. Sen sa Mats, har du hört Stevie Wonder då? Sen? Ja, då sa jag Master Blaster, så den kan jag nog spela. Och så Mats, ja, men hur är det med Zappa då? Har du hört han? Hört Zappa? Ja, Bobby Brown kan jag spela, så. Ja, det var vårt första möte. Och sen efteråt så, jag var helt chockad över, liksom, det var så jävla fränt. Mats var så liten, han fick inte sjunga de snuskiga orden på Bobby Brown heller. För att han var nämligen en fin pojke. Nej, men han var ju så liten liksom. Jag tror istället för Kiss My Heine så var det Kiss Me bara. Ja, just det. Så att, ja. Vi var med i Sivert Öholms Café 18-program. 81. Det var vårt... Ja, det var andra gången vi spelade tillsammans. Jag har det på videoskärm. Han har hunnit bli lite utav mästare på sitt instrument här. Mats, här kommer Inger och jag. Vad gör man då? Ja. Hej Mats. Hej, Inger. Ja, ja. Du har hört mig spela. Jag vågar knappast fråga vad du tycker. Ja, kanske ska ta det senare. Ja. Hur lär du dig? Du har berättat att du lyssnar på skivor. Ja, jag lär mig efter jag hör. Mm. Ja, det menas alltså att man lyssnar på en skiva eller kassett eller radio eller något sånt där. Och så sen då får jag som den låten i hjärnan.
och sen fastnar det. Och så kan jag spela det. Vilka favoriter har du då? Frank Zappa och Stevie Wonder. Ja. Det första som jag tog ut på piano överhuvudtaget var alltså sirenen som ambulansen brukar göra. Tut, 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 tut. Jag har faktiskt ett gammalt rullband där jag sitter och liksom helt otroligt tjurigt sitter och försöker ta ut rätt intervaller från ambulansen och jag ger mig inte. Liksom. Jag sitter en halvtimme och försöker liksom söka rätt tonar och då är, väl, ja, då är jag två. Okej, kör. Det är bara vår första andra skiva på gång. Så att vi måste göra ja, många till. Ett par hundra. Det är en förening som heter Nordkraft som brukar dela ut stipendium till olika musiker och artister varje år. Och i höstas fick vi då, för de tyckte att vi hade bidragit med ja, bra kulturella saker. I april åker vi till USA. Så vi ska till New York och sen ska vi till Atlanta där våran gitarrkamrat bor, Danny Wally bor där, så vi ska hälsa på han och sen åker vi till Los Angeles. Det går liksom inte att prata om oss eller skriva om oss utan att snacka om Zappa hela tiden, så att det är liksom det har inte varit annat än kul för oss att liksom träffa honom och spela med honom. Det kan ju vem som helst lista ut. Men det är rätt tröttsamt. Alltså, så här. Det, då folk inte ens på riktiga alltså professionella tidskrifter inte ens fattar att vi spelar egen musik. Liksom. Ja, men det är självklart, det var helt otroligt. Det är dessutom länge sedan. Det är 8 år sedan. Alltså. Nu blir det 9 år sedan. Ja. Som vi spelade, det var ju skitfränt. Jag vaknade i morse. Nej, Rickard Wolff från Swing Blues. Ja, vi kör det. Jag vaknade i morse. Kände att jag hade blues. Jag var i Paris och var våt om min nos. Jag känner här behövs spänning. Jag kan inte gå omkring så här. Åh mamma, du måste förklara varför blev det så här.
Morgan Ågren trummar. Jimmy Ågren gitarr. Tommy Thordsson bas. Patrik Ögren cello, bas och sång. Erik Karlsson synt och dragspel. Och jag heter Mats Öberg.